Ja, men då, den direktheten att du kan stå i ett café, se en liten, ett litet keyword då, och chatta till den botten och komma igång väldigt snabbt i en viss kontext. Och samtidigt så är det ett interface som vi är vana vid, istället för att ladda ner en app och bara, ja, hur funkar den här och så, utan man ett format som funkar bra. Så vi blev peppade i samband med att det också var den här stora feta chatbot-hypen då. Är det här något nytt? Nej, det är det ju inte. Den här lilla konversationsbotten gjordes 1966, heter Eliza, och var någon slags fake psykoterapeut som ja, men i princip formulerar om det man säger till en fråga och sen så kör på, så blir det någon slags konversation. Det man upptäckte när man gjorde den här var att trots att folk vet att det är en bot man pratar med, och trots att det inte är något innehåll här egentligen, så får folk massa känslor för det här. Alltså för att man fantiserar ihop att det är en människa bakom. Och ungefär som man gör med djur, att man applicerar mänskliga känslor på botten. När man ser ett djur som ser ut som att den har kul, så som en människa skulle se ut när den har kul, så tänker man att den har kul eller är glad eller är ledsen för att man ska gå eller och så vidare. Och garanterat så trodde de ju att 2016 att då skulle ju datorer ha känslor liksom. Det måste man ju tänka. Men vi har inte kommit så långt egentligen från det här. Så här såg det ut för 10 år sedan, om ni minns. Det här var ju också ett nedslag, ett försök i chattbottandet. De här supportdamerna som fanns på alla möjliga, alla teleoperatörer hade väl såna här ungefär. Och vad var det som var bra och dåligt med de här då? De försvann ju allihopa. Det blev som en konsensus att det här var inte så himla kul. De var ju lite kuriosa och lite 50-tal och lite, ja, men allmänt. Man skulle liksom flirta med dem lite grann. Och onödiga kuriosa detaljer när man bara egentligen ville få reda på vart man skulle stoppa in simkortet. Och det var väl det som var grejen, att man varför man då ersatte bara de här med ett gäng supportfrågor, så fick man söka bland dem ungefär det torftigaste alternativet man kan tänka sig. Det var väl också att AI bakom de här var inte så bra. Det blev väl ganska dålig språkförståelse. Menade du hur får jag ett nytt simkort? Och så måste man säga nej, jag menar ungefär som telefon talinterfacen som också är lite så här haltande. Och det här har väl också blivit bättre på 10 år eller vad det nu var de här kom, men inte så mycket. Min dotter sitter och har svinkul i dagarna åt Siri och sitter och snackar med Siri, och Siri svarar ju bara mumbo jumbo oftast, ibland så någonting halvvettigt, och det tycker hon är roligt. Och det är konstigt egentligen att datorerna som vet så mycket om oss har så dålig koll ändå. Just när man har handlat maracas på nätet och är nöjd över bara yes, köp, då kommer de här annonserna upp på YouTube. Men maracas, det är min maracas som jag just köpte. Och det borde ju Google, som ju vet allt, fatta att ja, men jag har ju köpt den där just, jag behöver inte en annons till. Men det är ungefär där vi är. AI är svårt alltså, och vi är inte riktigt där än. Så i de här chattbottarna som vi tänker på, så vill vi sikta på ett lite tydligare mål. Liksom. Inte just att prata och lägga ut sina känslor med en bot i Facebook Messenger, utan snarare komma snabbt till ett mål. Så här kan det se ut i
i Siri till exempel. Vad kan jag hjälpa till med? Spela en bra låt. Jag kan inte hitta en bra låt i din iTunes Music. Men bottar kan ju vara allt möjligt då, eller de här chattbottarna. Ett gammalt, halvgammalt exempel som ändå liksom kvalificerar som en chattbot måste man säga, eller som en vad ska man säga? SMS-biljett. Det som vi har här är ju att det är väldigt tydligt vad du ska säga för att lyckas här. Det är de här koderna, KV, KS, KU. Säger man någonting annat, tjena, hoppas allt är bra, jag vill ha en vuxenbiljett och hur är det med morsan? Då kommer man inte få någon biljett. Utan det är väldigt, här är det väldigt, väldigt strikt. Och det är väl där lite, det nämndes ju tidigare, pizza, beställa pizza. Det är väl ungefär där som man en ganska bra rikt, ett ganska bra riktmärke. Capricciosa, 10 minuter. Om man kan komma hit när det gäller chatbotar, då har man ju en fungerande grej. Så fort det liksom blir, ja men, jag vill ha oliver också, så blir det ju som ett mer komplicerat. Men vi kan inte bara nöja oss här. Det måste ju finnas liksom nivåer. Jag ska visa lite olika input-varianter här. Man skulle kunna... så här har ni kanske sett om ni har provat bottar. Och det var ju lite som Sanna kodade ihop tidigare också. Att, ja, men jag vill ge bidrag. Hur mycket vill du ge? Och sen så istället för att det bara är fritt val så kan du klicka på de här olika. Eller skriva, men du får en hint om vad det är du förväntas. Och det är väl det som... gör en lyckad chatbot också, att det finns en, som en jämvikt mellan dina förväntningar på vad du ska säga och bottens förväntningar. Tydligt och enkelt. Du slipper skriva också, på kan man klicka. Och i bästa fall, om man lyckas med språkförståelse och en viss mått av AI, så skulle du kunna kanske ha en sån här chatsupport istället. Jag har problem med min router, den lyser gult. Här är ju ganska bra information egentligen som botten skulle kunna analysera och även göra någonting direkt då, istället för att fråga menade du att dadada, utan bara men okej, det är något här som vi startar om, så det brukar lösa saker, så nu är det gjort, prova igen. Då skulle du kunna i ett annat exempel se ut ungefär så här då. Det här är ett exempel från det här är ett exempel från Botanical-sajten. En kaffe, tack, sure, säger botten för att den vill vara lite trevlig. Men ändå inte uppmana till konversation, bara ja, hur är det? Och nanana, utan vi vill komma till beställning här. Latte, brygg eller espresso. Latte blir bra, stor eller liten. Stor och så sen så viktig info, vill du betala kan klicka här. Här ser vi dock att det är inte jag som har gjort det här exemplet. Att här har vi lite Eliza-effekt av den som nu har skrivit det här. Jag vet inte vem det är. Peder viftar lite vagt. En kaffe, tack. Och en latte blir bra. Att även när vi satt oss... Det här är ju för att det ska se trevligt ut. Men en liten... Att man själv känner en förpliktelse på något sätt. Och även om man vet att det är en automat man pratar med, så vill man som vara trevlig med automaten. Bara en lustig detalj. Det får ju inte bli riktigt den här skillnaden i förväntan som jag nämnde. Så här ser det ut. Jag har provat alla möjliga. Just de här exemplen som följer kommer från Facebook Messenger. Det skulle lika gärna kunna vara någon annan chattklient ju. Och ganska lätt då att hitta olika glapp och liksom dåliga. Så jag drar några exempel. Här tyckte jag att det var naturligt att säga att ja, men jag vill åka i november. Det kunde inte botten överhuvudtaget hantera, utan då tyckte den att returdatumet var tidigare än avfärdsdatumet. Och den behövde typ ett datum som den kunde parsa, annars så blev det fel. Men det hintar ni ju inte någonstans här. Det finns ju inget som säger att bara skriv ett datum som jag kan förstå, utan det är bara november. Eller ja, när vill du flyga? Ganska fritt, och jag tyckte att november var lämpligt. Ett annat problem som man ska kunna träffa på är ju att när man väl får resultaten här då, så är det 2187 flighter som man ska navigera. Jag vet inte om det går lyfsat genom att klicka på de här pilarna.
Det känns lite mastigt. Då är man ju ganska nöjd över det här desktop-interfacet där man kan få lite bättre överblick. Generellt så är ju, känns det som att olika interface lämpar sig ju för olika ändamål och olika innehåll. Går du in i en skivbutik så får du otroligt mycket bättre överblick och inspiration jämfört med om du går på en sajt och ska försöka handla. Och det är väl där också, ska man göra en chatbot så måste man väl hitta, du kan inte ta vad som helst och bara stoppa in det i chatbotformen för att det är ett hett format, utan hitta ett skäl som det här passar för. Det kan också bli en orimligt lång resa. Här har jag snackat med den här High Poncho imorgon. Ja, men det här är så lång konversation så jag hoppar igenom den. Ni får skumma lite igen. Jag försöker få den att ge mig väder imorgon i Stockholm. Och när den har till slut fattat det, den glömmer som hela tiden vad jag håller på med. Då försöker jag få den att inte säga i Fahrenheit. Det borde den ju veta av sig själv. När jag ändå bytt till Celsius så har den glömt allting jag sagt tidigare. Utan då, ja men imorgon bara, ja imorgon. Ja. Här är en annan, det här lite orättvist. Det här verkar vara någon entusiastbot, men den ger några filmtips. Och sen så, ja men Being Young Malkovich är en bra film. Men vad gör jag sen då? Jag är som i fel kontext här. Bara. Jag kan inte klicka på någonting. Vad ska jag göra? Gå till videoaffären med den här informationen. Det är lite tråkigt. Vad kan man göra istället? Rimliga applikationer för en chatbot. Någon typ av tjänsteförmedlare, små tjänster. Som en prisjakt för diverse husnära tjänster. Jag behöver fönsterputs. Hur många rum har du? 4. Får du en kostnad och 2 val nära dig. Smidigt, bra. Klickar du på den här så kommer Tommy in och fortsätter chatta som en person. Möjligen. Alltså det här är ju hittepå. Jag försökte göra några exempel som jag skulle kunna tänka mig var intressanta. För man behöver inte chatta. Liksom. Det finns, ofta är det ju 4 olika idéer som när jag pratar med kunder så är det liksom, ja men det ska vara rekommendationer eller AI eller ja men väldigt steg A liksom. Men det skulle kunna vara att man bara chattar med parkeringssituationen i staden. Man säger vart man ska och så får man veta att ja men det är fullt parkerat. Så att det blir, så att du kommer närmare själva tjänsten snarare än att du snackar med botten, eller som en, ja, ni kanske hänger med. Jag skyndar vidare. Kaffet. Kan tänka på en, ni har signat upp till en, ni vill hjälpa till som frivilliga till olika ändamål. Och här får ni liksom pushmeddelanden då och då när det finns något. Ja, men statsmissionen behöver bordsvärd där. Jag kan inte, finns det något annat? Ja, men Röda Korset. Ja, jag vill köra bil. Det skulle också kunna vara, man behöver inte ens prata med en bot, man kan prata med andra människor. Botten kan vara så diskret så att den bara ställer sig i bakgrunden. Och det här, om man tänker sig ett nätverk av frivilliga som vill hjälpa till i någon typ av serie av events. Någon behöver en tolk, botten går tillbaka ungefär som i, och ställer frågan till den som skulle vara relevant. Ungefär som i Aardvark om ni minns dem. Botten hittar någon som kan tolka och styr upp allt det där. Och sen så kommer Amina in och bara, jag kan tolka. Var ska vi ses? Det var några korta exempel. Klockan står på 15. Så jag hoppar till framtiden lite snabbt. Vad kan man tänka sig? Det finns ju, när AI blir bättre, språkförståelse blir bättre, så kan det hända vad som helst. När man kopplar ihop olika tjänster. Så kan man uppnå mer när ens identitet på nätet bär med sig olika egenskaper, så skulle man kunna dra nytta av det. En tjänst vet vad en annan gör och skulle kunna föreslå om man inte är så orolig över sin privacy. Men det är mycket, mycket snack känns det som om det här kylskåpet som ska vara så smart och göra allting åt en. Och jag
tänker att det är lite som en framtidsvision som det var på 60-talet. Alltså 60-talets flygande bilar som vi inte har. Det är kanske samma sak som vårt kylskåp som beställer varor. Det finns ju andra tjänster, andra ändamål som är mycket närmare och mycket, där det finns mycket tydligare och bra möjligheter att utnyttja chatbot-interfacet. Hur ska det se ut i skafferiet om det bara är kylskåpet som är smart? Kylskåpet är typ hur väl fyllt som helst, men skafferiet, ingen har tänkt på det. Det är bara helt tomt. Det var ungefär vad jag hade att ge. Nu är klockan 15.02. Mjelle heter jag. Det här är berget Mjelle i Nordnorge där min farfar växte upp. Vackert, eller hur? Tack så mycket!